Det är lite mer dåligt att ta en liten värre snurra än den där, men ser man guppar, han är lite för bortsänkt. Ja, det är för lätt back. Men lika tung som den där kunde skriva med. Det var gott drag i januari faktiskt. Oh, wow. Var vän var Ola? Han kom dit. Ja, lite nu har man filmat här nu. En och en halv minut snart och inte någon krasch. Det är bra, men det är bra flyget har vi. Han är så på grejer på. Åh, rätt. Ja, ja. Vad var det jag sa? Jag var lak i vägen. Ja, just det. Det är inte alla som handlar med den här skålen.